Okay, ska vi förenkla den här uttrycket, det här uttrycket nu då? Vi först börjar med den här. Så har vi x upphöjt till 2 och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 1 och därmed 1 upphöjt till 2. Och sen adderar vi med den andra. Det är plus emellan så vi bryr inte om parenteser just nu. Så har vi x upphöjt till 2, så tar jag med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 3. Och därmed 3 upphöjt till 2. Och därmed 4x. Så har vi 2x där. Upphöjt till 2. Så har vi 2x upphöjt till 2. Och därmed vi har ju 2x. Och därmed 1. Subtraherar med 6x. Och därmed 9. Och därmed 4x. Så den här, som ni ser kanske, är 0. Så har vi bara 2x upphöjt till 2. Och därmed 10.